Och då har de cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått i V4:s andra avdelning. Galopp i inledningen för 6 Isilon During. Galopp också för 7 Essis Lille Lukas. Galopp för 3 Grådebo. Galopp för 10 Gärdsjös Milla. Storfavoriten 14 LQ Vidde redan nu framme som fjärde. In i den första svängen med 4 Berglund Oda som har tagit hand om täten snett på utsidan. Diskvalificerad nummer 3 Grådebo Jonna Andersson. Nummer 9 Gompenelden är framme utvändigt om ledaren och på väg att ta över. Fram där bakom nummer 14 LQ Vidde. Som redan nu är framme hos ledaren när vi når 500 meter. Kommer till halvvarvet på kilometertiden 1.27,1. Och då provar nummer 14 LQ Vidde för täten. Är väl också på väg att ta över kommandot. Följt av nummer 9 Gompenelden och längre ner följer som tredje nummer 4. Berglund Oda. Med som femte häst. 2 Liheim Freddy har framför sig andra spår nummer 12 Pors Filippa. Där bakom i andra spår nummer 5 Guli M som finns som trea i andra spår. Det är läget när vi kommer här ur svängen med storfavoriten 14 LQ Vidde där framme i täten kommer till 1000 meter gör det där. Tiden är diskvalificerad nummer 11 Marino Rasken Claes Eskilsson. Tidsnotering för 1000 meter 1.27,6 fram via tredje 15 Furderud Prinsen. Längre ner i kön finns 13 Björnli Ada som nu galopperar. De har en bra bit fram till den ledande nummer 14 LQ Vidde. Vi har haft galopp under vägen för 8 Eldar. 14 LQ Vidde som leder ut på den bortre långsidan. Diskvalificerad nummer 8 Eldar Marcus Lilius. Nummer 12 Porsche Filippa är som följer det bakom i andra spår. Invändigt läge för nummer 9 Gompen Elden. Längre ner som fjärde 4 Berglund Oda. Alltjämt mycket klar ledning för nummer 14 LQ Vidde som leder när de ska in i den sista svängen. 1500 meter på 1.27,7. 14 LQ Vidde. Fortfarande med några längder ner till de övriga. Upp som andra nummer 12 Porsche Filippa. Längre ner provar också nummer 5 Guli M. Men en överlägsen ledning här med 300 meter kvar för nummer 14 LQ Vidde. 12 Porsche Filippa uppe som andra, upp som tredje nummer 5 Guli M. Vid upploppets början, Jörgen Westholm bakom 14 LQ Vidde som ser ut att ha det hela under fullständig kontroll med dryga 100 kvar. Jämnare det bakom om andra platsen mellan 12 Porsche Filippa och nummer 5 Guli M. För det framme så ser det ut att bli åttonde segern på lika många försök för 14 LQ Vidde.